Många har haft problem med att få Teams att fungera och det är många olika orsaker som ligger bakom. Det kan vara datorns säkerhetsinställningar eller att du använder andra Office 365 än just Vasa stads. Men du kan prova på följande knep. Ett är att du går till förstoringsglaset, skriver in Teams och försöker logga in med skrivbordsapplikationen. Om inte du har den så ska du ladda ner den. Använder du Chrome så kan du alltid prova att använda inkognito-fönster. Du hittar det under menyn här uppe och välj nytt inkognito-fönster. Och efter det så försöker du logga in på vanligt sätt via browsern. Att använda inkognito betyder att det här fönstret kommer inte att försöka använda sig av ett eventuellt annat 365-konto som du haft i bruk. Som gäller Firefox, du går till samma hörn och där söker du nytt privatfönster. Använder du Edge, samma sak i hörnet och nytt in private fönster. Och samma sak så försöker du logga in där.